Digitala versioner av konstnären Hilma af Klints verk Målningarna till templet har sålts på auktion. Axelsson Jonsson fick ledamöter, infiltrerade stiftelsen, fick majoriteten. Han kom in och det var grundfel att han gjorde det. De har blivit Gollum inför ringen. Det är det heliga som har skändats, får man säga. Och därför är den här striden, det handlar inte bara om pengar. Det handlar om vårt inre, om vår inre kamp. Och vilka vi är som människor. Hilma af Klint var min farfars syster och jag träffade henne som barn ett par gånger. Hilma, 1942, när vi besökte henne i hennes ateljé på Munsö, hade av andarna fått i uppdrag att ta sig an min bror Gustav och mig. För att när vi växte upp så skulle vi värna om verken och, som det står i hennes anteckningsböcker, påtala opålitlighet. Och det är precis det som vi gör för närvarande. Det här är ju ett ganska stort verk vi pratar om. Och då beslöt vi 1972 att vi skulle åtminstone ha ett juridiskt galler, säkerhetsgaller omkring verken. Och då bildade vi stiftelsen Hilma af Klints verk 1972. Efter detta så byggde vi upp stiftelsen ordentligt och jag lanserade henne internationellt i olika museer i Europa och Sydamerika och till slut hos Guggenheim i New York. Och det var 2018-2019. Och när det var gjort så tänkte jag, nu blir jag 80 år, så nu får nästa generation ta över. Så jag lämnade stiftelsen 2019 och sen började tyvärr de här problemen som Erik kommer att prata om. Stiftelsen var ju styrelsen var i behov av hjälp utifrån redan 2019, kan vi säga. Och då fick jag rekommendationer om vissa personer från Axelsson Jonsson via antroposofer till styrelsen. Och vi var ju glada att få kunnigt folk med oss. Så det kom in folk i styrelsen som, kan vi säga, flörtade med styrelsen. Och sen skaffade sig genom list en majoritet. Och den majoriteten för övrigt bestod sen i Axelsson Jonsson ledamöter, kan vi säga. Axelsson Jonsson fick ledamöter, infiltrerade stiftelsen, fick majoriteten. Och genom en anställd så kunde man förblinda ordföranden. Den nya stiftelsen som kom in tog absolut majoritet. Det betyder att de beslutade om allting. Och man började göra sig pengar på verken. Vad som har hänt är att man har alltså sålt och tjänat pengar på ett andligt budskap. Det är ju precis motsatsen till det syftet, och det står ju också i stadgarna. Så att alla i släkten har ju känt att det här är totalt fel. Min personliga tolkning är att Hilma har liksom blivit, de har blivit Gollum inför ringen. Alltså de vill så himla mycket använda sig av henne. Ta kontroll över allting och äga henne. Och jag tror att det är där det har gått snett. Det är där man glömde att man skulle värna om Hilma. Till slut så handlar det om att liksom, vi ska bara få ut henne och vi ska tjäna pengar på henne och vi ska skapa så mycket vi bara kan.
Det trycktes mycket böcker, mycket affischer och så vidare. Och de parterna tog ju all reveny. Stiftelsen fick inte en krona i ersättning. Hur kunde stiftelsen infiltreras? Egentligen är det nog mitt fel att det kunde bli så. Jag valde att lita på en man inom antroposoferna som sen rekommenderade en känd man inom Axelsson Jonsson sfären. Och jag sa, okej, jag väljer att lita på dig. Och jag ska rekommendera den här mannen till min syster. För att komma in i stiftelsen så hade han ett par krav. Att få ytterligare en person med som skulle vara lojal med honom. Men som stiftelsen och min syster hade haft erfarenhet av tidigare med gott resultat. Så det lät väl inte så konstigt. Och dessutom ett avtal om en katalogresoné med bokförlaget Stolpe. Det betyder att tillsammans med det här avtalet så kunde de sen få tillgångar till Hilmas bilder. Eftersom hela verket skulle hade fotograferats och en del skulle göras om. Men det kom ju då med till Stolpe. Och om han skulle få de här kraven till goda möta, då skulle Axelsson Jonsson donera 1,4 miljoner lite drygt per år under 3 år för att ha en anställd och få lite ordning på Hilma med allting vad det innebär med arkiv och tillhandahållande av målningar och kontakt med museer. Och det låter ju jättefint. Problemet var bara att den här anställde senare visade sig gick Axelsson Jonssons vägar och uppdrag. Den här anställde har i sin tur tagit över skrivandet av avtal med samarbetspartners. Man har sett till att den anställde som sen blev omvandlad till vd-position har kontroll på all e-mail och post och samtal utifrån. Vilket ledde till att ordföranden, då min syster, inte fick kännedom om vad som var på gång. Hon fick inte insyn i skrivandet av avtal, hon fick inte åtkomst till mejlen och den anställde gick sedan Axelsson Jonssons väg. Och då ska man komma ihåg att det är de som har donerat lönen för henne. Så att egentligen är hon ju faktiskt betald därifrån. Och när en efterfrågan blev avslöjad 2022 på hösten, då valde de senare i december att avgå. Under hösten 2022 så började röra på sig saker på internet. Jag var väldigt aktiv i stiftelsen och fortsatte att vara det även efter att jag hade gått ut ur stiftelsen i sociala medier. Och i synnerhet på Twitter där jag hade ett eget konto, ett Hilma-konto som inte var stiftelsens. Och där kunde jag liksom se att det där i slutet på oktober det började röra på sig. Min morbror Johan berättade för mig att det var någonting som hette NFT som hade någonting med Hilma att göra. När de gick ut med, det var Acuteart och Stolpes förlag och Goda gick ut med att de skulle börja sälja NFT:er. Så insåg jag att det var någonting galet som höll på att ske. Så att jag kallade till mig Erik, Ulrika och Johan för att säga att det sker någonting nu som inte alls är okej. Och det visade sig att Ulrika var inte informerad om att det här skulle ske. Ingen visste någonting. Vi samlade ihop släkten. Vi berättade för dem vad som höll på att ske. Släkten tyckte inte att det var okej att man gjorde NFT:er utav Hilma. Och framförallt att inte, om ett sånt initiativ skulle tas, att den görs av några andra entiteter än stiftelsen. Så att då gick jag ut med ordet officiellt och offentligt. Att släkten stödjer inte det här projektet.
Digitala versioner av konstnären Hilma af Klints verk Målningarna till templet har sålts på auktion. Serien målades i början av 1900-talet, men att göra den till så kallade NFT:er ligger inte i linje med konstnärens avsikt. Det säger Hedvig Ersman, släkting till Hilma af Klint. Jag informerade Erik Ulrika om att ni står för stiftelsen. Ulrika var då ordförande. Min kusin Erik som släktens huvudman är den som utser vem som är ordförande. Så att de måste driva på att se till så att det här stoppas. Alltså jag klev in i februari 2023. Och då hade min kusin ett halvår tidigare gjort mig uppmärksammad på att Hilma såldes på nätet som NFT:er. Och det var precis innan aktionen skulle ske som hon kontaktade mig och satte sig ner med mig och frågade Erik, är det här det som Hilma är meningen för? Och då hade jag ingenting att göra med stiftelsen egentligen, annat än att jag fick lite rapporter av min syster som då var ordförande. Men hon var ju belagd med munkavle som man är i en stiftelse. Styrelsearbetet sker i sekretess och det var svårt för henne att kommunicera. Men jag fick i alla fall veta av henne att saker och ting inte var som det skulle. Och att det här med NFT, det hade aldrig diskuterats i stiftelsen, i styrelsen. Och när hon själv ville ta upp frågan så vägrades det att talas om. Ulrika som var ordförande var inte informerad om att de här NFT:erna skulle gå ut i försäljning. Problemet med NFT:erna är att de såldes på den offentliga spekulativa marknaden som objekt i syfte, som jag tolkar det, att tjäna pengar. Köparna fördes bakom ljuset i och med att marknadsföringen sa att det här, att stiftelsen stod bakom, vilket stiftelsen då, eller i alla fall inte släkten, stod inte bakom och var inte ens informerade om det. Sen så finns det en större bild där man kan ifrågasätta om man överhuvudtaget ska göra officiella NFT av Hilmas tavlor. Och för att besvara den frågan så måste man ju gå tillbaka till vad Hilma menade med sin konst. När NFT-frågan blev avslöjad, då valde de senare i december att avgå de tre personerna. Och lämnade efter sig en ny styrelse som då är medlemmar i Antroposofiska sällskapet. Helt enligt stadgarna ska tilläggas. Det problemet är bara att de är helt lojala till Axelsson Jonsson och inte till stiftelsen. Det vill säga alla avtal, även om de inte har någon inkomst till stiftelsen, står kvar. Trots att jag har ifrågasatt dem. Och särskilt när det gäller NFT som är det tydligaste exemplet. Där man också själva säger att VR är att, eller NFT att betrakta som en VR. Vilket är ju helt fel förstås. Man kan inte köpa VR på auktion, men det kan man göra med NFT. Så även för mig som inte är så tekniskt bevandrad förstår jag att de där är helt olika saker. Men det som är viktiga frågan nu det är att jag kämpar alltså med en stiftelse. En styrelse där fyra är medlemmar i Antroposofiska sällskapet som alla röstar emot mig. Och det får man i och för sig göra. Men med illojala avtal och helt lojala till Axelsson Jonsson. En av stiftelsens åtaganden och ansvar är ju att behålla alla verken samlade. I synnerhet de 193 tavlorna som kallas för målningarna till templet. Därför att Hilma ansåg att de i sig utgör ett konstverk tillsammans. Och det är väldigt spännande med Hilmas konst. Att det är tavlor, de ingår i serier, i underserier, i metaserier. Och så har man den här gruppen som kallas målningarna till templet. Och de är ett verk i sig. Och problemet med NFT var att det var just de här 193 som man gjorde NFT:er av. Det fanns ingen som helst diskussion kring är det okej att splittra dem. Marknadsföringen sa att ja, men då kan du ha en Hilma. De här tavlorna går inte att köpa, men du kan äga en äkta
digital Hilma att ha på din vägg hemma i ditt vardagsrum. För Hilma var den här konsten ett medel att, för att berätta om andliga saker. Och Hilma själv, hon sa att verken är heliga. Och hon sa att det finns ett andligt budskap till mänskligheten förborgat i verken. Och det gick så långt så hon kallade verken även för det femte evangeliet. Hilma kallar själv på många ställen i anteckningsböckerna sina abstrakta verk som det femte evangeliet. Och oavsett om man tror på det eller inte, det är egentligen oväsentligt vad jag tror och vad du tror på. Är man genuint intresserad av Hilma och hennes konstverksamhet, så måste man ta till sig att det här är ett inneboende, en inneboende kvalitet och en inneboende syfte i varför hon skapade den här konsten. Då har som uppdrag att hantera och värna om hennes konst. Om det man sitter med i stiftelsens styrelse, så har man det uppdraget. Och då ska man inte schabla bort det för att man vill göra snabba pengar på Hilmas rygg. För att det är snygga objekt. Hilmas konst är inte... Det är vackra objekt. Men... Den här andliga dimensionen är förbisedd. Hilmas konst är ju här för att väcka oss, tror jag. I en tid när materialismen liksom överflödar. Och hela stan översvämmas ju av budskap som köp något fint till dig själv. Unna dig själv en semester. Det är mycket om mig själv och mina egna begär. Men Hilma, tror jag, hennes tavlor uppmanar oss till någonting större. Och det är den som jag skulle vilja se förverkligen. Det som jag är rädd för kan ha skett i och med NFT:erna och alltihopa runt omkring där. Är att Hilma har, att man har urvattnat Hilma. Och att när det står i tidningen att man inte ytterligare en Hilma-grej och teaterpjäs. Och, men, hur mycket Hilma ska vi behöva stå ut med? Då känner jag, liksom, men vänta, då har man gått för ovanligt och för snabbt fram. Det här, Hilma är ju en konstnär och en tänkare som man ska ta hand om så att hon får blomma ut långsamt. På ett beständigt sätt. De här verken måste värnas om ordentligt. De får inte vara en kapitalistisk tillgångsmassa på vilken man gör sig pengar. Hilma är inte här för att tala för sig. Min farfar som stiftade stiftelsen, han är inte här att tala för sig. Utan jag är då, som styrelseledamot, jag är god man. Jag ska göra det som är bäst för stiftelsen. Vilket gäller ju samtliga styrelseledamöter. Vi fotograferade verken också, min far och jag. Och det var en fantastisk upplevelse att få rulla upp det ena verket efter det andra. Det var ju nya färger, nya former, nya symboler. Allt var nytt. Ingen förstod någonting mer än att det här var någonting viktigt. Efter att vi hade fotograferat verken 1966 så försökte min far hitta en stadigvarande hemvist åt verken. Och då vände han sig till olika, till exempel Moderna museet. Han vände sig till antroposoferna både i Järna och i Finland för att se om de kunde ta hand om hennes verk. Det här är ju ett ganska stort verk vi pratar om. Alltså vi pratar om över 1300 målningar.
och vi pratar om 124 anteckningsböcker på inalles 26 000 handskrivna och maskinskrivna sidor. 26 000. Men det var ingen som ville ta hand om det, antagligen för att det var andar med i spelet och det var inte populärt på Moderna Museet. De fick vända i dörren. Och när det gäller antroposoferna tror jag att de såg det för stor uppgift helt enkelt. Så att han lyckades inte hitta den här stadigvarande hemvisten, och då beslöt vi 1972 att vi skulle åtminstone ha ett juridiskt galler, säkerhetsgaller omkring verken. Och då bildade vi stiftelsen Hilma af Klints verk 1972. Pappa hade ju då testamenterat alla verken till mig, för skulle det hända honom någonting så skulle någon i släkten fortsätta att ta hand om det. Men när vi bildade stiftelsen då 1972, då måste vi upplösa hans testamente, och sen la vi ner, eller han la ner alla verken, för han hade ju av Hilma fått alla verken i hennes testamente. Stiftelsen är ju en familjestiftelse i den bemärkelsen att pappa ägde ju alla verken och vi donerade dem till den här stiftelsen. Och han gjorde då också ordföranden till mycket stark person i den bemärkelsen att ordföranden får bara utses av huvudmannen i släkten. Ordföranden ska kalla till alla möten. Ingenting får ändras i stadgarna utan ordförandes roll och så vidare. Och detta för att om det skulle uppstå interna problem i stiftelsen så skulle ordföranden ha en stark position för att kunna lösa dem. Min farfar var stiftaren. Det var han som ärvde hela verket av Hilma. Hon hittade ingen annan som hon kunde riktigt anförtro sig till än min farfar. Det finns ett ansvar som han såg, som Hilma gav till honom. Och eftersom han brydde sig om sin faster så ville han göra henne rätt. Och därför så har han i stiftelsens stadgar fört in dels att huvudmannen för släkten af Klint skulle vara ordförande eller den av släkten som han utser. Och sen skulle det också finnas antroposofer i stiftelsen eftersom Hilma på senare år blev antroposof. Eller åtminstone var med där och hade mycket, försökt ha mycket samröre med Rudolf Steiner. Nu hävdas det ju att stiftelsen absolut inte alls är en familjestiftelse, utan nu vill man göra stiftelsen till någonting annat. Men stiftelsens stadgar säger ju klart och tydligt att det är en person från släkten som ska vara ordförande. Vilket inte går att tolka på något annat sätt än att släkten har en viktig roll att spela i stiftelsen. Motparten, de har ju olika, de vill göra olika saker med Hilma. Den här andra stiftelsen vill uppenbarligen, som jag tolkar det, tjäna pengar på Hilma. Antroposoferna säger att de vill skapa ett museum om Hilma som ska vara ett antroposofiskt museum och lyfta fram antroposofin och att Hilma ska vara med och rädda antroposofin. Och där har man då tyckt att släkten är bakåtsträvande och konservativ och trögtänkt eller inte... Och då har man varit så entusiastisk och ivrig. Så har man liksom tyckt att nej men släkten, vi bara sorterar bort dem. Vi har inte tid, vi orkar inte. Och då har det bildats en situation av vi och dem. Som ju inte alls hade behövt bli. Hilma vill ju ha ett tempel. Ett spiralformat tempel. Enligt Fabinucci-spiralen, alltså den naturliga spiralen. Och när man kommer upp successivt till högre instanser. Och att man bygger ett museum eller ett tempel i någonstans där man har en naturlig miljö som befrämjar meditation och
tankeverksamhet. Därför att verken innehåller ju ett andligt budskap till mänskligheten. Och att vi belyser detta. Egentligen är hennes målningar inte ett abstrakt. Det är inte en abstrakt konst. Utan det är ett budskap. Det är ett symbolverk. Det är symbolisk konst som hon målar. Och egentligen inte abstrakt. Låt oss säga att hela verket går över till antroposofer eller till Axelsson Jonsson. Vilket är för mig en realitet inom ett år eller två. Kanske. Kan gå riktigt snabbt kan jag tänka mig. Och sen bygger de ett museum. Och så gör de det i Hilmas namn. Men samtidigt så har de då stulit verket. Och inte hållit stadgarna. Kan man då säga att det är bra? Och då säger de som kommer dit ovetande så att ja, men vad vackert. Men allting är byggt på lögn. Om hon led så mycket för sitt verk och höll det gömt och av ära, eller för att ära det uppdrag som hon hade fått. Och sen så går min farfar in och gör samma sak. Otroligt ödmjukt, försöker göra allting rätt för sin faster. Och inte ta någon kredit för det själv. Min pappa gör samma sak. Och sen så händer det här. Där man säljer hennes, i en helt annan inställning, säljer hennes konst för pengar. Och låtsas som att ingenting fel har hänt. Även om det skulle byggas ett tempel i framtiden för Hilma i dessa organisationers regi. Så måste man ju veta att sättet som det gick till på, det är djupt förkastligt. Allting som har skett nu, det tycker jag bara är... Jag tycker att det är väldigt tråkigt och jobbigt. Och jag tycker att Hilma är så mycket större och mycket mer intressant. Och försöka verkligen göra bildanalyser och förstå vad hon tänker och läsa anteckningsböckerna och inte göra dem till antingen antroposof eller teolog eller teosof eller si och så, och inte hålla på att sätta henne i olika fack som någon annan har skapat, utan låta henne säga vad det är hon tror på. Om man nu ser den här videon och funderar över ja, men hur kan jag hjälpa till, så kan det faktiskt hjälpa till. Det ser ut som att det är många rättsliga processer framöver och min motståndare försöker ruinera mig. Det har jag blivit varnad för vid ett antal tillfällen. Så att ekonomi är en stor sak och den andra saken är att skapa medvetenhet. Prata med din granne. Finns det ett intresse? Tycker du om Hilma? Tycker du om hennes konst? Och kanske är nyfiken på hennes tankar, så sprid det här. Och någonstans, någon gång, så kommer det fram till en person som faktiskt kan göra någonting och som vill göra någonting. Och om det är du, så tror jag att den tiden har kommit.